Lektion 1. Möte. Jag vill gärna träffas. Kan vi träffas vid entrén runt 4-tiden? Det låter perfekt. Jag tycker om eftermiddagsträffar. Det ger oss gott om tid att chatta och komma ikapp. Exakt. Det är en bra tid att koppla av och dela historier efter en hektisk dag. Ja. Dessutom är vädret vanligtvis fint runt den tiden, vilket gör det ännu roligare. Rätt. Jag ser fram emot det. Det är alltid uppfriskande att umgås med vänner. Absolut. Vi kan utforska några nya platser i närheten eller bara njuta av en kaffe och prata. Ja. Jag älskar att upptäcka nya platser tillsammans, och det skapar alltid goda minnen. Definitivt. Låt oss också hålla utkik efter eventuella intressanta händelser som händer då. Det är en bra idé. Jag är exalterad inför vårt möte. Det var för länge sedan vi senast umgicks. Lektion 2. Brädspel för skojs skull. För att umgås och ha kvalitetstid. Vilka brädspel brukar du spela på dina sammankomster? Vi spelar ofta klassiker som Monopoly och Scrabble, men jag älskar att introducera nya spel också. Det låter kul. Jag tror att det blir spännande och fräscht att testa nya spel för alla inblandade. Absolut. Det uppmuntrar alla att engagera sig och till och med lära sig nya strategier tillsammans. Ja. Och det är ett bra sätt att få kontakt över skratt och vänlig konkurrens. Exakt. Dessutom ger det alla en chans att visa upp sina favoritspel, vilket gör det mer inkluderande. Rätt. Jag tror att det är viktigt att ha en blandning av spel som tillgodoser olika intressen och kompetensnivåer. Ja. På så sätt kan alla trivas och känna sig inkluderade i det roliga. Låt oss planera en spelkväll snart. Jag skulle gärna ta med några av mina favoriter så att vi kan prova. Lektion 3. Dörrar till förundran. Du vet, böcker är verkligen dörrar till alla möjliga underbara platser, både verkliga och inbillade. Absolut. Det är fantastiskt hur bara några ord på en sida kan föra dig till olika världar och upplevelser. Exakt. Jag älskar hur en bra historia kan ta dig på ett äventyr utan att någonsin lämna ditt hem. Ja, och det låter dig utforska kulturer och idéer som du kanske aldrig stöter på annars. Rätt. Karaktärerna vi möter i böcker känns ofta som vänner, och deras resor kan lära oss så mycket. Definitivt. Det är fascinerande hur fiktion kan spegla verkligheten och hjälpa oss att förstå våra egna liv bättre. Och det fina med det är att alla tolkar berättelser olika och skapar unika kopplingar till materialet. Ja. Det är som en delad upplevelse som kan väcka diskussioner och fördjupa vänskapen. Jag kan inte hålla med mer. Böcker har verkligen kraften att föra människor samman genom delade berättelser. Lektion 4. Amatöranda i sport. När allt kommer omkring var samarbetet inom idrotten en ren amatör i grunden, medan de nuvarande kommersiellt inriktade OS verkar så annorlunda. Ja, det är intressant hur kärnan i konkurrensen har förändrats under åren, med fokus mer på kommersialisering. Exakt. Den ursprungliga andan handlade om passion och kärlek till sporten, snarare än att bara vinna medaljer och rekommendationer. Rätt. Det är en skarp kontrast till hur idrottare nu ses mer som varumärken än som individer. Ja, och det är viktigt att komma ihåg de värderingar som ursprungligen motiverade idrottare att tävla. Absolut.
Amatörandan förkroppsligar de kamratskap, enighet och glädjen av att delta. Och dessa värderingar bör fortfarande hyllas, även mitt i det kommersiella trycket från dagens sportvärld. Ja. Det är en påminnelse om att idrottens hjärta ligger i tävlingens glädje, inte bara utmärkelserna. Låt oss hoppas att vi kan ta tillbaka lite av den andan och uppskattningen för kärleken till spelet. Lektion 5. Håll dig pigg. Hur håller du dig pigg hela dagen? Jag tycker att det är utmanande att behålla fokus ibland. Jag stretchar mest följt av en lätt joggingtur och några uppsättningar armhävningar för att få mitt blod att flöda på morgonen. Det låter som en bra rutin. Det måste verkligen hjälpa till att kickstarta dagen och hålla energin uppe. Absolut. Fysisk aktivitet ökar mina energinivåer och hjälper till att rensa tankarna inför dagen som kommer. Ja. Jag borde införliva mer rörelse i min morgonrutin. Det låter uppfriskande. Definitivt. Även korta övningar kan göra stor skillnad i hur du mår. Rätt. Det handlar om att hitta det som fungerar bäst för dig och göra det till en konsekvent vana. Exakt. Dessutom är det ett bra sätt att sätta en positiv ton för resten av dagen. Jag är inspirerad att testa det. Det låter som ett enkelt men effektivt sätt att öka min produktivitet. Lektion 6. Transporttips. Om du planerar att ta tåget, har du några råd till mig? Säker. Först. Se till att du bokar dina biljetter i förväg för att undvika stress i sista minuten. Det är ett bra tips. Jag har hört att priserna kan variera kraftigt beroende på när du bokar. Exakt. Dessutom ger det dig sinnesfrid att veta att dina resplaner är klara i förväg. Rätt. Och hur är det med att ta sig till tågstationen? Några rekommendationer. Se till att gå tidigt, bara vid oväntade förseningar. Det är bättre att vara tidig än att rusa. Det är vettigt. Jag kommer definitivt att ha det i åtanke för att undvika panik i sista minuten. Ja. Och när du väl är på tåget kan du njuta av landskapet. Det kan vara ganska avkopplande. Absolut. Jag älskar att se landskapet förändras när du reser. Det är en del av resan. Lektion 7. Interagera med lokalbefolkningen. Att resa låter dig interagera med lokalbefolkningen, vilket jag tror är en av de bästa delarna av upplevelsen. Absolut. Dessa interaktioner kan ge så rika insikter om kulturen och livsstilen på en plats. Ja. Att ställa frågor om sitt hemland leder ofta till fascinerande berättelser och perspektiv. Exakt. Det är otroligt hur mycket man kan lära sig av någon som bor där varje dag. Och det skapar en djupare koppling till platsen, vilket gör att dina resor känns mer meningsfulla. Definitivt. Dessa samtal leder ofta till oväntade äventyr och minnen som du kommer att vårda för alltid. Rätt. Dessutom kan lokalbefolkningen rekommendera dolda pärlor som du kanske inte hittar i guideböcker. Ja. Jag älskar att upptäcka autentiska restauranger eller attraktioner som bara lokalbefolkningen känner till. Jag kan inte vänta på vår nästa resa. Låt oss göra det till en poäng att engagera oss med lokalbefolkningen och lära av dem. Lektion 8. Användning av eteriska oljor. Inte än. Hur fungerar det?
Jag hörde att det handlar om att använda eteriska oljor för att förbättra välbefinnandet. Ja, det är fascinerande. Eteriska oljor kan användas på olika sätt, såsom aromaterapi, massage eller till och med i hudvård. Exakt. Jag är nyfiken på hur olika oljor kan påverka humör och hälsa. Det är fantastiskt. Till exempel är lavendel känd för sina lugnande egenskaper, medan citrusoljor kan öka energi och positivitet. Det låter spännande. Jag skulle gärna vilja lära mig mer om de olika oljorna och deras fördelar. Absolut. Det finns så många resurser tillgängliga för att hjälpa dig förstå hur du använder dem effektivt. Ja. Jag tror att inkorporering av eteriska oljor i min rutin kan förbättra mitt allmänna välbefinnande. Definitivt. Det är ett naturligt sätt att stödja din kropp och själ, och det kan vara en rolig utforskning. Jag är exalterad över att börja denna resa in i världen av eteriska oljor. Lektion 9. Lär dig grundläggande fraser. Oroa dig inte. Att börja lära sig grundläggande fraser och träna dagligen kan göra en betydande skillnad i dina språkkunskaper. Ja, jag håller helt med. Konsekvens är nyckeln, och även små dagliga rutiner kan leda till betydande framsteg över tid. Exakt. Det handlar om att bygga en stark grund som gör att du kan kommunicera effektivt. Och att använda dessa fraser i riktiga konversationer hjälper till att förstärka det du har lärt dig. Absolut. Det är otroligt hur snabbt du kan få självförtroende genom att helt enkelt använda språket i vardagliga situationer. Ja. Dessutom öppnar det upp möjligheter att få kontakt med andra och fördjupa dig i kulturen. Jag kan inte vänta med att börja träna mer. Det känns givande att lära sig och kommunicera på ett nytt språk. Definitivt. Låt oss förbinda oss att uppmuntra varandra och dela med oss av tips om våra läranderesor. Låter som en plan. Tillsammans kan vi göra lärandet till en rolig och berikande upplevelse. Lektion 10. Rätten att rösta. Det är fascinerande att tänka på rätten att rösta i demokratiska val, särskilt med tanke på att vissa män nekades denna rätt bara för att de var fattiga eller tillhörde en rasminoritet. Ja, det är en betydande del av historien som belyser kampen för jämlikhet och representation. Det är chockerande hur tillgången till en sådan grundläggande rättighet begränsades. Exakt. Tanken att ekonomisk status eller ras kan avgöra ens förmåga att delta i demokratin är djupt oroande. Och det väcker viktiga frågor om hur långt vi har kommit och hur mycket längre vi fortfarande behöver gå för att säkerställa lika rättigheter för alla. Absolut. Det är viktigt att komma ihåg att kampen för rösträtt pågår och kräver konstant vaksamhet. Ja. Många människor möter fortfarande barriärer idag, och det är vårt ansvar att förespråka dem som är marginaliserade. Rätt. Utbildning och medvetenhet om dessa frågor kan ge fler människor möjlighet att stå upp för sina rättigheter. Definitivt. När individer förstår sina rättigheter är det mer sannolikt att de kräver förändring och deltar i den demokratiska processen. Det är en kraftfull påminnelse om att demokrati frodas när alla har en röst och en möjlighet att bli hörd. Lektion 11. Studietips. Jag har letat efter sätt att förbättra mina studievanor. Några tips du kan dela med dig av. Det låter nyttigt. Jag ska ge det ett försök. En viktig strategi är att ta pauser under studiepassen. Ja, det är vettigt.
Det är lätt att bli överväldigad om du pluggar för länge utan paus. Exakt. Korta pauser kan hjälpa dig att fräscha upp ditt sinne och förbättra fokus när du återgår till studierna. Jag borde definitivt införliva det i min rutin. Det låter som ett smart tillvägagångssätt. Ja. Du kommer att upptäcka att du behåller information bättre när du ger din hjärna en chans att vila. Rätt. Finns det särskilda aktiviteter du gör under dina raster? Jag gillar att stretcha eller ta en snabb promenad. Det hjälper mig att rensa mitt sinne och ge mig energi inför nästa session. Det är en bra idé. Jag ska försöka få in lite rörelse under mina pauser också. Lektion 12. Transporttillgänglighet. Jag har funderat på transportalternativ för vår resa. Är museet och parken lättillgängliga? Ja, det är det. Båda platserna har bra allmänna kommunikationer, vilket gör det lätt att ta sig runt. Det är betryggande. Jag föredrar att åka kollektivt för att slippa krånglet med parkering. Exakt. Det är bekvämare och du får uppleva staden som en lokal. Ja. Dessutom är det miljövänligt, vilket är en bonus. Absolut. Många städer förbättrar sina kollektivtrafiksystem för att ta emot fler besökare. Jag ser fram emot att utforska utan stressen med att navigera i trafiken. Ja. Låt oss göra en plan för att använda kollektivtrafiken och njuta av sevärdheterna längs vägen. Definitivt. Det blir ett äventyr i sig, att upptäcka stadens transportmöjligheter. Lektion 13. Säkerhet online. Det är viktigt att vara medveten om nätfiske och misstänkta länkar när du surfar online. Ja, vi bör alltid dubbelkolla innan vi klickar på något som verkar avstängt, särskilt i e-postmeddelanden. Exakt. Det är förvånande hur sofistikerade vissa bedrägerier kan vara, vilket gör det lätt att falla för dem. Absolut. Att ta en stund för att verifiera källan kan spara dig mycket problem senare. Rätt. Jag letar alltid efter tecken på legitimitet, som korrekta e-postadresser och grammatik. Ja. Och det är bra att använda säkerhetsprogramvara som också kan flagga misstänkt aktivitet. Definitivt. Att hålla sig informerad om de senaste bedrägerierna är också avgörande för att skydda oss själva. Absolut. Att dela information om potentiella hot kan hjälpa andra att hålla sig säkra också. Jag är glad att vi diskuterar detta. Det är en viktig aspekt av att navigera i den digitala världen. Lektion 14. Den avlägsna ön. Visste du att denna mycket lilla ö ligger över 4000 kilometer från Nya Guinea? Det är otroligt hur isolerat det är. Ja, det avståndet sätter verkligen i perspektiv hur unikt och avlägset det måste vara. Jag undrar hur livet är där. Exakt. Isoleringen kan innebära en helt annan livsstil jämfört med mer urbana områden. Jag kan tänka mig. Samhället måste förlita sig starkt på lokala resurser och traditioner för att försörja sig. Ja. Det är troligt att kulturen där är rik på historia och unika metoder som formats av deras miljö. Absolut. Jag skulle älska att lära mig mer om deras seder och hur de anpassar sig till att bo på en så avlägsen plats. Och tänk på den naturliga skönheten. Landskapet måste vara hisnande, med orörda landskap och mångsidigt djurliv. Ja. Att utforska en sådan plats skulle vara ett äventyr utan dess like,
långt från det moderna livets liv och rörelse. Det är otroligt att tänka på hur långt bort det är, men ändå är det en del av vår värld, fylld med berättelser som väntar på att bli upptäckta. Lektion 15. Resa till London. Hej! Jag planerar en resa till London nästa månad, och jag skulle verkligen behöva lite råd om hur jag bokar mitt boende. Det låter spännande. London har så mycket att erbjuda. Letar du efter hotell eller kanske något mer unikt som en Airbnb? Jag tror att en Airbnb kan vara ett bra alternativ. Det skulle tillåta mig att uppleva staden som en lokal. Absolut. Att bo i ett bostadsområde kan ge en mer autentisk känsla av livet i London. Ja. Dessutom kan jag spara lite pengar genom att laga min egen mat, vilket är en bonus. Definitivt. Se bara till att kontrollera recensionerna för att säkerställa att det är en bra plats. Bra poäng. Jag ska också leta efter platser som ligger nära kollektivtrafiken. Det är viktigt. Att vara nära tunnelbanan kan göra det mycket lättare att ta sig runt. Jag kan inte vänta. Tack för tipsen. De hjälper mig att få ut det mesta av min resa. Lektion 16. Titanics tragiska historia. Redan 1912 slog Titanic in i ett isberg och dödade hundratals människor. Det är en så tragisk händelse i historien. Ja, det är hjärtskärande att tänka på de liv som gick förlorade under den katastrofen. Berättelserna kring den är både fascinerande och sorgliga. Exakt. Titanic sågs som ett osänkbart skepp, vilket gör tragedin ännu mer gripande. Absolut. Det är en stark påminnelse om mänsklig hybris och naturens oväntade krafter. Och efterdyningarna ledde till betydande förändringar i sjösäkerhetsbestämmelserna, vilket var ett nödvändigt svar. Ja. Den betonade vikten av säkerhetsåtgärder och behovet av bättre nödprotokoll. Det är intressant hur en sådan katastrof kan leda till framsteg som skyddar framtida resenärer. Definitivt. Titanic förblir en kraftfull berättelse om både innovation och tragedi i sjöfartshistorien. Jag tror att det är viktigt att komma ihåg dessa händelser, eftersom de formar vår förståelse för säkerhet och ansvar till sjöss. Lektion 17. Fords beslut. Ford bestämde sig för att lägga till ytterligare $11 per bil för att åtgärda problemet, vilket visar deras engagemang för säkerhet. Ja, det är intressant hur de vägde kostnaden för att åtgärda problemet mot potentiella konsekvenser. Exakt. Vissa företag kanske har klippt av, men Ford tog den ansvarsfulla vägen. Det är beundransvärt när ett företag prioriterar kundsäkerhet framför kortsiktiga vinster. Absolut. Det beslutet förbättrade sannolikt deras rykte i det långa loppet också. Ja. Konsumenter uppskattar företag som står för sina produkter och tar ansvar. Det är en påminnelse om att etiska metoder kan leda till långsiktig framgång i verksamheten. Definitivt. Jag tror att det är avgörande för alla företag att överväga effekten av sina beslut på sina kunder. Jag håller med. Transparens och ansvarsskyldighet är avgörande för att bygga förtroende hos konsumenterna. Lektion 18. Elektronikbutiksrekommendationer. Jag har kollat in den här elektronikbutiken i närheten, och de har ett fantastiskt urval av prylar och tillbehör. Det låter lovande. Vilken typ av produkter letar du efter?
Jag är främst intresserad av att uppgradera min dator och kanske skaffa några nya hörlurar. Stor. Det är alltid spännande att förbättra din tekniska installation. Har du hittat några specifika märken du gillar? Ja. Jag har hört bra saker om några märken och jag vill se dem personligen innan jag fattar ett beslut. Det är smart. Det är alltid bättre att testa saker, särskilt med elektronik. Exakt. Dessutom är personalen i butiken verkligen hjälpsam, vilket gör shoppingupplevelsen trevlig. Det är en bonus. Bra kundservice kan göra stor skillnad vid köp. Jag håller helt med. Jag kommer att berätta för dig hur min shopping går. Jag är exalterad över den nya tekniken. Lektion 19. Omvårdnad och medicinska rapporter. Hon publicerade en 1000-sidig rapport om medicinska tillstånd i den brittiska armén, vilket är en ganska imponerande prestation. Ja, det är anmärkningsvärt. Det visar hennes engagemang för att förbättra vården för soldater under den tiden. Exakt. Hennes omfattande forskning måste ha gett värdefulla insikter och lett till betydande reformer. Absolut. Och att skriva flera böcker om omvårdnad framhäver hennes engagemang för att avancera området. Det är inspirerande hur hon använder sin kunskap för att förespråka bättre villkor och metoder inom medicin. Ja. Hennes arbete påverkade sannolikt många hälsovårdspolicyer och satte standarder för framtida generationer. Det är en kraftfull påminnelse om vilken inverkan en individ kan ha på ett helt yrke. Definitivt. Hennes arv fortsätter att inspirera sjuksköterskor och sjukvårdspersonal idag. Jag tror att det är avgörande att erkänna och fira bidragen från pionjärer inom vården. Lektion 20. Upprätthålla fördelar för framtida generationer. Deras barnbarn vet att vi har gjort de reformer som är nödvändiga för att upprätthålla dessa fördelar för deras tid, vilket är så viktigt. Ja, det är avgörande att se till att framtida generationer kan dra nytta av de fördelar vi har arbetat hårt för att etablera. Exakt. Att planera på lång sikt är avgörande för att skapa en stabil och välmående framtid. Och då återspeglar vårt ansvar mot inte bara våra kamrater utan också mot dem som kommer efter oss. Absolut. Det handlar om att bygga ett arv som stödjer kommande generationers välbefinnande. Ja. Att säkerställa att reformer är hållbara kräver samarbete och engagemang från alla inblandade. Det är inspirerande att tänka på hur våra handlingar idag kan ha en bestående inverkan på morgondagen. Definitivt. Låt oss fortsätta att förespråka politik som prioriterar behoven hos både nuvarande och framtida generationer. Jag håller med. Tillsammans kan vi skapa en bättre värld för dem som kommer att ärva den. Lektion 21. Tydliga mål och effektiv inriktning. Absolut. Att ha tydliga mål hjälper oss att anpassa våra ansträngningar effektivt och arbeta mot våra mål. Ja, det är viktigt att veta vad vi siktar på för att förbli fokuserade och motiverade. Exakt. När våra mål är väldefinierade blir det lättare att följa våra framsteg och göra nödvändiga justeringar. Och det uppmuntrar lagarbete, eftersom alla förstår sina roller för att uppnå dessa gemensamma mål. Rätt. Det skapar en känsla av syfte och riktning som kan driva oss framåt. Absolut. Att fira milstolpar längs vägen håller dessutom moralen hög och skapar en positiv atmosfär.
Ja. Det är viktigt att erkänna prestationer, oavsett hur små, för att behålla motivationen. Definitivt. Tydliga mål gör det också lättare att kommunicera vår vision till andra. Jag kunde inte hålla med mer. Det handlar om att skapa en färdplan som alla kan följa tillsammans. Lektion 22. Fotboll runt om i världen. Gräsområdet för barn är perfekt för att spela fotboll, vilket är den sport som spelas mest i de flesta delar av världen. Ja, det är fantastiskt hur fotboll för människor samman, oavsett ålder eller bakgrund. Exakt. Det är ett universellt språk som kan koppla samman samhällen och främja vänskap. Och att leka i öppna ytor uppmuntrar barn att vara aktiva och utveckla viktiga sociala färdigheter. Absolut. Fotboll lär ut lagarbete, disciplin och vikten av rättvist spel. Ja. Det är ett bra sätt för barn att lära sig värdefulla livsläxor samtidigt som de har roligt. Och spänningen i en match kan inspirera unga spelare att drömma stort och fullfölja sina passioner. Definitivt. Jag älskar hur fotboll kan skapa en känsla av tillhörighet och gemenskap bland både spelare och fans. Det är en vacker sport som överskrider gränser och kulturer, vilket gör den verkligen speciell. Lektion 23. Hälsosamma frukostval. Inga bekymmer. Alla medelstora stekar duger, och när det gäller spannmål kommer alla hälsosamma alternativ att vara bra. Det låter bra. Att börja dagen med en näringsrik frukost sätter en positiv ton för allt som följer. Exakt. Jag tror att det är viktigt att förse våra kroppar med rätt näringsämnen på morgonen. Absolut. En balanserad frukost kan öka energinivåerna och förbättra fokus under dagen. Och det är bra att ha alternativ som är både välsmakande och hälsosamma, vilket gör det lättare att hålla fast vid goda vanor. Ja. Jag älskar att utforska olika spannmål som är höga i fiber och låga i socker. Samma här. Det är otroligt hur många läckra alternativ det finns som kan göra oss nöjda. Definitivt. Och en god kopp kaffe eller te kan komplettera frukosten perfekt. Ja. Allt handlar om att hitta den perfekta balansen för att börja dagen rätt. Lektion 24. Branschstandarder för jobbforskning. När du förbereder dig för ett jobbsökande, har du tänkt på att undersöka industristandarder? Ja, att förstå normerna inom ditt område är avgörande för att veta vad du kan förvänta dig i fråga om lön och förmåner. Exakt. Det hjälper dig att ställa realistiska förväntningar och ger dig kraft under förhandlingarna. Och den kunskapen kan verkligen göra skillnad när du presenterar dig för potentiella arbetsgivare. Säkert. Arbetsgivare uppskattar kandidater som är informerade och säkra på sitt värde. Det visar också att du har gjort dina läxor, vilket kan skilja dig från andra sökande. Rätt. Dessutom kan branschstandarder variera avsevärt från en region till en annan, så lokal forskning är viktig. Definitivt. Att skräddarsy ditt tillvägagångssätt baserat på lokala marknadsförhållanden kan öka dina chanser att lyckas. Och på denna konkurrensutsatta arbetsmarknad räknas alla fördelar när det gäller att säkra en position. Lektion 25. Planera en resa. Hej! Jag planerar en resa till London nästa månad, och jag skulle verkligen behöva lite råd om att boka boende. Det låter spännande. London har så mycket att erbjuda.
Letar du efter hotell eller något mer unikt som en Airbnb? Jag tror att en Airbnb kan vara ett bra alternativ, eftersom det skulle tillåta mig att uppleva staden som en lokal. Absolut. Att bo i ett bostadsområde kan ge en mer autentisk känsla av livet i London. Ja. Dessutom kan jag spara lite pengar genom att laga min egen mat, vilket är en bonus. Definitivt. Se bara till att kontrollera recensionerna för att säkerställa att det är en bra plats. Bra poäng. Jag ska också leta efter platser som ligger nära kollektivtrafiken. Det är viktigt. Att vara nära tunnelbanan kan göra det mycket lättare att ta sig runt. Jag kan inte vänta. Tack för tipsen. De hjälper mig att få ut det mesta av min resa. Lektion 26. Att klargöra tvivel. Jag skulle vilja diskutera några saker. Jag är lite otydlig med några av detaljerna vi pratade om tidigare. Säker. Jag klargör gärna allt som är förvirrande. Vad specifikt skulle du vilja gå igenom? Jag är särskilt osäker på tidslinjen för vårt projekt och de deadlines vi sätter. Det är förståeligt. Låt oss dela upp det steg för steg för att säkerställa att allt är klart. Ja, jag tror att det skulle hjälpa mycket. Jag vill vara säker på att jag är på samma sida som alla andra. Absolut. Kommunikation är nyckeln, särskilt när man arbetar mot gemensamma mål. Rätt. Jag uppskattar din vilja att hjälpa till att klargöra saker för mig. Naturligtvis. Det är viktigt att vi alla känner oss säkra på våra roller och ansvar. Jag känner mig bättre när jag redan vet att vi kan diskutera detta öppet. Lektion 27. Navigera på flygplatsen. Hej, har du varit på den här flygplatsen förut? Nej, det är min första gång. Jag hoppas att det inte är för komplicerat att navigera. Samma här. Jag har hört att vissa flygplatser kan vara ganska överväldigande, särskilt för förstagångsbesökare. Ja, jag oroar mig alltid för att gå vilse eller missa mitt flyg. Exakt. Det är viktigt att sätta sig in i layouten och var allt finns. Jag håller med. Att kolla flygplatsens webbplats för kartor och information kan vara till stor hjälp. Det är en bra idé. Plus att anlända tidigt kan ge oss tillräckligt med tid att lista ut saker. Ja. Jag skulle hellre ha extra tid att slappna av än att rusa igenom säkerheten. Säkert. Låt oss göra en plan för att komma fram med gott om tid över. Lektion 28. Färgglada kostymer. Dessa fantastiska färgdräkter ser fantastiska ut. Jag är dock inte säker på storleken. Ja, de sticker verkligen ut. Det är alltid kul att se sådana modiga modeval. Exakt. Men att hitta rätt passform kan vara knepigt, speciellt med sådana unika stilar. Ja. Det är viktigt att prova dem och se hur de mår innan du fattar ett beslut. Jag håller med. Ibland kan storlekar variera mellan märken, så det är bäst att kolla. Definitivt. Och en välsittande kostym kan göra stor skillnad i hur du känner och presenterar dig själv. Rätt. Jag vill känna mig trygg och bekväm i det jag har på mig. Absolut. Låt oss se till att vi hittar den perfekta passformen som framhäver din stil. Jag är sugen på att prova några alternativ. Tack för ditt stöd för att hitta rätt. Lektion 29. Shopping för värme. Har du funderat på att kolla in nätbutiker också för extra värme i vinter? Ja, det är en smart idé.
Online-shopping kan erbjuda ett bredare utbud, speciellt för vinterprylar. Exakt. Dessutom har många online-återförsäljare stor försäljning, särskilt under de kallare månaderna. Ja. Jag älskar att hitta erbjudanden på varma jackor och mysiga tröjor. Och bekvämligheten med att handla hemifrån är en stor bonus. Absolut. Det sparar tid och gör att du enkelt kan jämföra priser. Rätt. Jag ska definitivt kolla online innan jag går ut till butikerna. Det är en bra plan. Låt oss hålla varandra uppdaterade om alla fantastiska fynd vi stöter på. Säkert. Jag ser fram emot att hålla mig varm i vinter utan att bryta banken. Lektion 30. Hälsosamma val. Jag har funderat på att införliva fler måltider med mycket frukt och grönsaker i min kost. Det låter bra. Jag borde göra detsamma. Jag älskar snabbmat, men jag vet att jag behöver hälsosammare alternativ. Ja. Att balansera snabbmat med näringsrika måltider är nyckeln till att upprätthålla en god hälsa. Absolut. Färska frukter och grönsaker ger viktiga vitaminer och mineraler som våra kroppar behöver. Exakt. Jag tror att laga mat hemma kan hjälpa oss att göra bättre val. Ja. Det är ett roligt sätt att experimentera med olika ingredienser och smaker. Jag är glad att testa nya recept som innehåller en mängd olika produkter. Jag också. Låt oss dela med oss av våra hälsosamma favoritrecept och idéer för att hålla varandra motiverade. Det är en fantastisk idé. Tillsammans kan vi göra hälsosam kost njutbar och god. Lektion 31. Att övervinna klumpigheten. Ibland tror jag att hon tror att jag inte älskar henne på grund av min klumpiga natur. Jag kan förstå hur det kan vara frustrerande för henne. Det är inte lätt när olyckor händer. Exakt. Jag menar inte att göra dessa saker. Jag är bara en klumpig person i hjärtat. Ja, och det är viktigt att kommunicera det till henne så att hon förstår dina avsikter. Rätt. Jag vill att hon ska veta att mitt hjärta är på rätt plats, även om mina handlingar inte alltid speglar det. Absolut. Öppna konversationer kan hjälpa till att reda ut missförstånd och stärka ditt band. Ja. Jag ska se till att uttrycka mina känslor och försäkra henne om min kärlek. Det är ett bra tillvägagångssätt. Det kommer att hjälpa henne att känna sig säkrare i ditt förhållande. Jag uppskattar ditt stöd. Det är bra att prata öppet om dessa saker. Lektion 32. Besök ett lokalt museum. Jag tror att jag ska besöka ett lokalt museum snart. Det finns så mycket att lära om kultur och historia. Det är en bra idé. Museer har ofta fascinerande utställningar som kan vidga ditt perspektiv. Ja. Jag är exalterad över att utforska och upptäcka nya saker som jag inte visste innan. Du kommer inte ångra det. Museer är ett bra sätt att få kontakt med det förflutna och förstå olika kulturer. Exakt. Dessutom är det alltid intressant att se hur konst och historia korsas på unika sätt. Absolut. Jag älskar att vandra genom utställningar och suga in all information. Jag ska se till att ta min tid och verkligen uppskatta det jag ser. Ja. Allt handlar om upplevelsen, så skynda dig inte igenom det. Jag kan inte vänta med att dela med mig av vad jag lärt mig efter mitt besök. Lektion 33. Transportbekvämlighet. Busstationen ligger tvärs över gatan från tågstationen, vilket är otroligt bekvämt.
Ja, det gör resandet så mycket enklare, speciellt om du behöver växla mellan olika transportsätt. Exakt. Det är en lättnad att inte behöva gå långt eller oroa sig för att missa anslutningar. Dessutom sparar det tid och energi, så att du istället kan fokusera på din resa. Rätt. Jag älskar när städer designar sina transportsystem för effektivitet och användarvänlighet. Absolut. Det gör resan mycket roligare när allt är tillgängligt. Jag är glad att veta att vi inte kommer att behöva ta itu med komplicerade överföringar under vår resa. Ja. Allt handlar om att göra upplevelsen smidig och stressfri. Jag är spänd på att se hur bra allt hänger ihop. Det kommer att göra vårt äventyr ännu bättre. Lektion 34. Utforska Italien och Spanien. Jag funderar på en resa till ett specifikt land, och just nu slits jag mellan Italien och Spanien eftersom båda har så rik kultur och historia. Det låter spännande. Båda länderna erbjuder otroliga upplevelser, från fantastisk arkitektur till utsökt kök. Exakt. Italien har sina vackra historiska platser som Colosseum och Venedigs kanaler, men Spaniens pulserande kultur och festivaler är också mycket tilltalande. Ja. Och låt oss inte glömma maten. Italiensk pasta är känd, medan spanska tapas är ett så roligt sätt att äta. Absolut. Jag älskar hur mat kan vara en så integrerad del av reseupplevelsen, så att du kan få kontakt med den lokala kulturen. Definitivt. Dessutom är konst- och musikscenerna i båda länderna så levande, med otaliga museer och liveframträdanden att njuta av. Rätt. Jag känner att jag skulle kunna tillbringa veckor i båda länderna och fortfarande inte se allt. Det är det fina med att resa. Varje upplevelse lär oss något nytt och breddar vår förståelse av världen. Jag lutar åt Italien för historien, men Spaniens livliga atmosfär fortsätter att kalla på mig. Lektion 35. Bokningsråd. Hej. Jag planerar en resa till London nästa månad, och jag letar efter råd om hur jag bokar mitt boende. Det låter som en underbar plan. London har så många alternativ, från lyxhotell till mysiga vandrarhem. Ja, jag funderar på vad som passar min budget och vilket område som är bäst för sightseeing. Det är ett smart tillvägagångssätt. Att bo i centrala områden som Covent Garden eller Soho kan spara tid och transportkostnader. Exakt. Jag vill också se till att jag har nära till kollektivtrafiken för enkel tillgång till alla attraktioner. Ja, det är viktigt att vara nära tunnelbanan. Det gör det mycket bekvämare att ta sig runt i staden. Jag ska också kontrollera recensioner för att hitta ett ställe med bra kundservice, som verkligen kan göra skillnad. Absolut. Bra service kan förbättra hela din upplevelse och göra din vistelse trevligare. Jag uppskattar dina tips. Jag ska börja titta på de områdena och se vad jag kan hitta. Lektion 36. Daglig rutin. Inte riktigt, bara jobb och sen kanske gym efteråt. Det håller mig sysselsatt. Ja, jag förstår. Det är viktigt att ha en balans mellan arbete och privattid. Definitivt. Gymmet hjälper mig att varva ner efter en lång dag, vilket gör det lättare att hålla fokus på jobbet. Det är ett bra tillvägagångssätt. Fysisk aktivitet kan verkligen öka ditt humör och produktivitet. Ja.
Jag tycker också om att testa nya träningspass, vilket håller saker intressant och motiverar mig att gå. Absolut. Att blanda ihop det kan förhindra tristess och hjälpa dig att upptäcka vad du verkligen tycker om. Exakt. På tal om det så måste jag också handla lite mat i helgen. Det är en bra idé. Att laga hälsosamma måltider gör det lättare att hålla sig på rätt spår med dina träningsmål. Ja. Jag gillar att planera mina måltider för veckan för att säkerställa att jag har allt jag behöver. Lektion 37. Karriärval. Jag överväger en karriär inom antingen tech eller FMCG. Båda områdena verkar lovande. Det är bra val. Teknikbranschen utvecklas ständigt och det finns så många möjligheter. Exakt. Men jag tycker också att den snabbrörliga sektorn för konsumentvaror är fascinerande med sin dynamiska marknad. Ja. FMCG-företag har ofta en direkt inverkan på konsumenterna, vilket kan vara riktigt givande. Jag håller med. Jag är nyfiken på vilka aspekter av varje bransch du tycker är mest tilltalande. Ja, jag älskar hur teknik kan förnya och förändra liv, medan FMCG fokuserar mer på att förstå konsumentbeteende. Det är en bra poäng. Att förstå konsumenternas behov är avgörande för framgång inom FMCG. Ja. Och inom tekniken spelar problemlösning och kreativitet en stor roll för att utveckla nya produkter. Det är ett tufft beslut, men jag tror att jag kommer att utforska båda områdena ytterligare innan jag gör ett val. Lektion 38. Generationsskillnader. Det är intressant att tänka på hur han har det bättre än sin farfar, som levde i början av 1800-talet. Ja, det belyser verkligen skillnaderna i livsstil och möjligheter över generationer. Exakt. Hans farfars farfar var bonde, vilket innebar ett liv fyllt av hårt arbete och begränsade resurser. Absolut. Jordbruket under den tiden var otroligt utmanande och många familjer kämpade för att klara sig. Rätt. Det är fascinerande hur framsteg inom teknik och samhälle har förändrat vårt sätt att leva idag. Ja. Tillgången till utbildning och hälsovård har förbättrats avsevärt, vilket ger fler möjligheter. Jag tror att det är viktigt att uppskatta hur långt vi har kommit samtidigt som vi erkänner det hårda arbetet från dem som kom före oss. Definitivt. Deras uppoffringar lade grunden för de bekvämligheter och friheter vi åtnjuter idag. Jag håller med. Att reflektera över det förflutna kan inspirera oss att fortsätta sträva efter framsteg i våra egna liv. Lektion 39. Färginställningar. Är du öppen för olika färger på din outfit? Eller har du redan en i åtanke? Jag är definitivt öppen för olika färger. Jag tycker det är roligt att experimentera med olika nyanser och stilar. Det är jättebra. Färger kan uttrycka så mycket om våra personligheter och humör. Absolut. Jag älskar hur vissa färger kan få mig att känna mig mer självsäker eller glad. Exakt. Det är fascinerande hur våra val i färg kan spegla våra känslor och attityder. Ja. Jag tenderar att dras till livfulla färger, men jag uppskattar också elegansen i neutrala toner. Det är vettigt. En bra blandning av båda kan skapa en mångsidig garderob som passar alla tillfällen. Definitivt. Jag tror att det handlar om att hitta den rätta balansen som får dig att känna dig bekväm och snygg. Jag håller helt med. Låt oss utforska några alternativ tillsammans.
Det är alltid kul att shoppa med en kompis. Lektion 40. Modeval. Vad har de för kläder i den butiken? Jag är nyfiken på de senaste trenderna. Jag föredrar trendiga stilar som är både moderiktiga och bekväma, så jag brukar kolla butiker som speglar det. Det låter perfekt. Det är viktigt att hitta kläder som inte bara ser bra ut utan också känns bra att ha på sig. Absolut. Jag älskar kläder som låter mig röra mig fritt samtidigt som jag gör ett uttalande. Ja. Och det är spännande att se hur modetrender utvecklas över tiden och erbjuder fräscha stilar att utforska. Definitivt. Jag tycker om att blanda och matcha olika delar för att skapa unika utseenden. Det är ett bra tillvägagångssätt. Att anpassa din stil kan få dig att sticka ut och känna dig självsäker. Exakt. Moden ska vara roligt och ett sätt att uttrycka vem du är. Jag kunde inte hålla med mer. Låt oss snart åka och handla tillsammans. Det ska bli kul att upptäcka nya stilar. Lektion 41. Säkerhetsinsättningar. Vad gör du med dina värdesaker i rummet? Jag oroar mig alltid för att hålla dem säkra. Vi har värdeskåp på hotellet av just den anledningen. Det är ett bra sätt att säkerställa sinnesfrid. Det låter betryggande. Att veta att dina värdesaker är säkra kan verkligen förbättra din reseupplevelse. Absolut. Jag ser alltid till att använda bankboxen för viktiga saker som pass och extra kontanter. Ja. Det är ett smart sätt att förhindra eventuell stöld eller förlust medan du är ute och utforskar. Rätt. Och det är så bekvämt. Jag kan njuta av min resa utan att ständigt oroa mig för mina tillhörigheter. Jag kommer definitivt komma ihåg det till min nästa resa. Det är en enkel men effektiv lösning. Ja. Se bara till att få nyckeln och kom ihåg koden. Det är den viktigaste delen. Jag ska. Tack för tipset. Jag känner mig redan mer förberedd. Lektion 42. Ikoniska landmärken. Utsikten här är fantastisk, med hisnande landskap runt omkring oss. Jag håller med. Men Frankrike har ikoniska landmärken som också är riktigt hisnande. Absolut. Eiffeltornet och Louvren är bara 2 av de många otroliga platserna att utforska. Ja. Varje landmärke har sin egen unika historia, vilket ger djup till skönheten. Exakt. Det är fantastiskt hur arkitektur kan spegla en plats kultur och anda. Definitivt. Jag älskar att besöka historiska platser och föreställa mig livet för dem som gick där tidigare. Ja. Varje besök känns som att ta ett steg tillbaka i tiden och berika vår förståelse av världen. Exakt. Och landskapen i Frankrike, från vingårdar till berg, är lika fängslande. Jag kan inte vänta med att utforska både landmärkena och den naturliga skönheten på min nästa resa dit. Lektion 43. Modelltillverkning. Jag tycker att det är fascinerande att träffa någon som uppskattar modelltillverkning. Det visar en hel del kreativitet och tålamod. Ja, det gör det verkligen. Modelltillverkning kräver uppmärksamhet på detaljer och passion för hantverk. Exakt. Det är nästan som att skapa en miniatyrvärld, vilket kan vara otroligt givande. Absolut. Jag älskar idén att förverkliga en vision bit för bit, och det är en så tillfredsställande hobby. Ja. Kanske kan vi byta bilder på våra modeller om vi båda bestämmer oss för att testa. Det skulle vara underbart.
Att dela med sig av våra framsteg och tekniker kan inspirera varandra. Definitivt. Det är alltid roligare att ägna sig åt en hobby med någon som delar samma entusiasm. Exakt. Jag är spännande att se vad vi skapar och lär oss av varandra på vägen. Jag kan inte vänta. Låt oss bestämma ett datum för att börja vår modellbyggande resa tillsammans. Lektion 44. Partyframgång. Det var en hit. Alla älskade det på festen. Jag är så glad att jag bestämde mig för att ta med den maträtten. Det är fantastiskt. Det är alltid givande att se dina ansträngningar uppskattas av andra. Absolut. Jag borde definitivt ge det ett försök igen till vår nästa sammankomst. Det var en sådan folklust. Ja. Det är bra att ha ett recept som du vet kommer att imponera på dina gäster. Exakt. Dessutom tycker jag om att laga mat för vänner. Det känns som ett underbart sätt att ansluta. Absolut. Att dela mat är ett så universellt sätt att föra människor samman och skapa minnen. Jag håller helt med. Jag ska se till att förbereda en större sats nästa gång så att alla får smaka. Det är en bra idé. Och kanske kan vi samarbeta om några andra rätter till nästa sammankomst. Ja. Jag skulle älska att samarbeta och skapa ett fantastiskt uppslag som alla kommer att tycka om. Lektion 45. Höga betyg. Jag hörde att denna restaurang har ett högt betyg. Folk verkar älska det. Ja, det är bra att höra. Recensioner kan verkligen hjälpa till att begränsa våra val när vi äter ute. Absolut. Men jag undrar, ligger det inom vår budget? Det är en bra fråga. Det är viktigt att njuta av en god måltid utan att bryta banken. Exakt. Jag tycker att vi bör kolla deras meny online först för att se om priserna är rimliga. Ja. På så sätt kan vi bestämma om det är värt det innan vi gör resan. Jag ser fram emot att prova nya platser, särskilt om de rekommenderas starkt. Jag också. Det är alltid kul att uppleva olika kök och atmosfärer. Låt oss se till att planera i förväg så att vi kan njuta fullt ut av måltiden utan några överraskningar. Lektion 46. Förbindelse med våra kroppar. Ja, det är fantastiskt hur fysisk aktivitet hjälper oss att få kontakt med våra egna kroppar. Absolut. Att engagera oss i rörelse gör att vi kan ställa in oss på hur vi mår fysiskt och känslomässigt. Rätt. Det är som en påminnelse om vad våra kroppar kan, vilket kan vara stärkande. Exakt. Oavsett om det är yoga, löpning eller dans, erbjuder varje aktivitet ett unikt sätt att uttrycka oss. Och det främjar en djupare uppskattning för våra kroppar och vad de gör för oss varje dag. Ja. Dessutom kan det också vara en fantastisk stressavlastare som hjälper oss att hitta balans i våra liv. Jag håller med. Det är viktigt att prioritera den anslutningen, särskilt i vår snabba värld. Absolut. Låt oss förbinda oss att hitta aktiviteter som hjälper oss att vårda det bandet. Ja. Tillsammans kan vi utforska olika sätt att förbli aktiva och kopplade till oss själva. Lektion 47. Akademiskt tryck. Mängden stress och frustration kan ibland vara överväldigande. För det första har vi press från universitetet vi arbetar på att bli mer produktiva. Ja, jag förstår helt. Förväntningarna kan vara så höga, vilket gör det svårt att hantera allt. Exakt.
Det känns som att vi ständigt tävlar mot klockan för att uppfylla Deadlines och mål. Absolut. Att balansera forskning, undervisning och privatliv kan vara en verklig utmaning. Rätt. Jag kommer ofta på mig själv ifrågasätter om jag gör tillräckligt, trots mitt hårda arbete. Ja, och det är viktigt att komma ihåg att vi inte är ensamma om att känna så här. Många kollegor delar samma kamp. Sann. Att dela erfarenheter kan hjälpa till att lindra en del av den pressen och ge stöd. Definitivt. Låt oss göra det till en punkt att kolla in med varandra regelbundet för att dela våra utmaningar. Jag gillar den idén. Det är avgörande att ha ett stödsystem under stressiga tider. Lektion 48. Solljusexponering. För maximal exponering för solljus är det en smart idé. Det kan vara så bra för vårt humör och hälsa. Absolut. Solljus hjälper till att reglera våra sömncykler och ökar våra D-vitaminnivåer. Ja. Jag har märkt att jag känner mig mycket gladare och mer energisk när jag tillbringar tid utomhus. Exakt. Det är otroligt hur något så enkelt som solljus kan ha en så djupgående inverkan på vårt välbefinnande. Och det får mig att vilja prioritera utomhusaktiviteter oftare, speciellt under soliga dagar. Definitivt. Låt oss planera några vandringar eller picknickar för att njuta av solljuset tillsammans. Jag älskar den idén. Att vara i naturen medan du njuter av solen låter perfekt. Ja. Glöm bara inte att använda solskyddsmedel för att skydda vår hud medan vi njuter av solen. Absolut. Allt handlar om att hitta den där balansen mellan att njuta av solen och att vara säker. Lektion 49. Barndomsminnen. Jag minns att jag hade en docka som jag älskade. Den satt på min säng under dagen och jag tog den fortfarande till sängs på natten. Det är så sött. Det är fantastiskt hur fästa vi kan bli till våra barndoms leksaker. Exakt. Jag gav den där dockan mycket kärlek och uppmärksamhet och behandlade den som en sann vän. Ja. Dessa leksaker blir ofta en källa till komfort och trygghet under våra uppväxtår. Jag tycker att det är fascinerande hur de kan hålla så många minnen och känslor för oss. Absolut. Varje repa eller märke berättar en historia om äventyr och fantasifull lek. Ja. Det är en påminnelse om barndomens oskuld och kreativitet, som är så värdefull. Definitivt. Låt oss hålla fast vid dessa minnen samtidigt som vi skapar nya idag. Jag älskar den idén. Det är viktigt att vårda vårt förflutna samtidigt som vi ser fram emot framtiden. Lektion 50. Prissättningsbeslut. Vi föreslår ett lägre pris för våra tjänster, men det är fortfarande högre än vi förväntat oss. Ja, det är en intressant situation. Det är viktigt att vara konkurrenskraftig samtidigt som vi säkerställer att vi täcker våra kostnader. Exakt. Vi måste hitta en balans som återspeglar värdet vi tillhandahåller utan att prissätta oss själva från marknaden. Absolut. Det handlar om att kommunicera det värdet till våra kunder på ett effektivt sätt. Rätt. Om vi kan visa fördelarna med våra tjänster kan kunderna vara villiga att betala lite mer. Ja. Öppenhet om varför vi sätter våra priser kan bidra till att bygga upp förtroende hos våra kunder. Jag tror att det är avgörande att också lyssna på kundfeedback för att säkerställa att vi möter deras behov. Definitivt. Det kan vägleda oss i att fatta välgrundade beslut om vår prisstrategi.
Jag är optimistisk att med rätt tillvägagångssätt kan vi få det här att fungera till vår fördel.